Hej på er, alla tittare. Och hjärtligt välkomna till avsnitt 100 av Euro Truck Simulator 2 på min kanal, Rickeboy. Jag vill att ni ska titta på hela den här videon. I slutet av videon så kommer vi att göra en, sammanfattning av hela serien Euro Truck hittills på min kanal. Lite så. Men först ska vi köra den 100. Det fick inte böjt. Rutt nummer 100. Eller den 100:e resan ska vi köra först. Och det blir ganska kort och koncist. Vi ska åka från Sassesin och sådär liknande till Rostock. Med lite grävmaskin. Vi får köra en Renault. Nej, förlåt. Jag ser det. Inte av mig att säga fel. 24 ton grävmaskinen. Den här går snabbt. Ja. Jag har faktiskt också funderat lite nu. Att ta en liten kort paus med den här Euro Truck-serien. För jag känner att det blir som jobbigt nu att bara köra Euro Truck hela tiden och inte något annat. Så jag känner att jag skulle gärna ta en paus. Och det kommer jag att göra också. Så det kommer nu att dröja litet tag tills avsnitt 101 av Euro Truck kommer ut. Och det kommer också att dröja länge tills jag ska spela in det. Så. För jag känner att jag vill ha ledigt och spela in något annat. Oj, det var inte så stark den här maskinen. Ska titta igenom här. ...4500 får vi. 6 timmar och 8 minuter har vi på oss. Vi behöver 3 timmar och 1. Ska ställa in och se lite. Denna. Ja, just det. Ja, det var ganska kort. Jag skulle faktiskt vilja göra så. Kan man. Så här vill jag göra. Förlänga den lite. Ja, sådär vill jag göra. Så, som sagt. En ny Let's Play har jag funderat på att starta. Men, ha ingen fruktan. Känn ingen sorg. Euro Truck kommer jag inte att lägga ner. Men jag kommer att ta en paus. För att det känns som jobbigt. Nu bara att köra en Euro Truck. Och inte få spela något annat på kanalen. Jag håller på med det här nu i ett år helt. Bara Euro Truck nonstop. Så jag känner att nej. Det känns inte som någonting som har. Som är det enda jag vill spela. Jag vill också spela lite annat. Så det kommer jag att göra nu. Och ta en liten paus med Euro Truck. Men det kommer tillbaks. Så det. Var inte rädda. Jag kommer inte att sluta. Spela Euro Truck. Jag kommer att ta en paus bara. Men före jag gör det så ska vi lägga ut på den här resa nummer 100 på kanalen. Och vi ska avsluta hela äventyret i Rostock. Så. Kommentera vad ni tycker och tänker om att jag tar en paus. Med Euro Truck och återkommer sen. Om cirka kanske en månad. Eller något. Jag vet inte. Det beror på hur länge den här andra serien går hem och ser. Hur länge ni vill se den. Den borde komma ut den också. Om 3 dagar. Eller 6 dagar.
Det beror på nu om jag vill spela in något Rickeboy testar efter det här avsnittet. Eller om vi kör serien direkt. Det får vi se. Jag vet inte. Jag måste hitta något spel att testa annars. Men jag hoppas att ni gillar serien som jag kommer att starta. För jag tror att den kommer att bli helt bra. Jag säger inte vilken det är, men spelet gillar jag starkt. Så jag hoppas att ni också gör det. Det ligger i fel fil, kommer jag på. Och nu kör jag för hårt. Det var inte bra. Jag har en fråga till er också idag. Om ni fick träffa en skådespelare som... Oj, den där var inte bra. Som är er favorit. Vad skulle ni säga eller fråga henne eller honom då? Jag vet inte faktiskt. Jag ska fråga. Men... ja. I så fall ska jag säkert komma på något att fråga. För om man en gång har chansen att träffa sin favoritskådespelare så ska man måste fråga något också. Nu ska vi av vägen här framme. Lika bra att blinka färdigt. Och sakta ner. Och stanna och blinka. Stopp. Varsågoda. Damerna först. Eller herrarna också, för den delen. Jag är yrkeschaufför, ja. Så jag kör när jag tycker. Okej, det där var lite att ta i. Men efter 100 avsnitt så måste man börja bli yrkeschaufför. Tycker jag. Det har ju gått bra för mig. Hittills. Och vi tuffar på med vår lastbil, en Mercedes-Benz. Jag tycker om de här nya Mercedes. Och nu kör vi hårt. Jag äter en godis, därför låter det konstigt. Det var därför det lät lite konstigt, om ni hörde det, när jag tog pappret av godisen. Så som sagt, jag har inte tröttnat på Eurotrack, men jag kommer bara att ta en paus. För jag känner att nej, jag kan inte bara sitta här och köra Eurotrack, för jag har bara tappat lusten för en stund nu. Man vill ju såklart spela något annat också, och inte bara Eurotrack hela tiden. Så därför.
Men då får ni skriva vad ni tycker. Också om min andra serie. Som kommer snart. Eller snart, ja. 3 dagar. Eller 6 dagar. Beror på. Om det blir något riktigt bra att testa. Som jag sa tidigare. Snart framme. 2 timmar kvar. Och 15 minuter. Ja. Och när den här videon kommer ut så har skolan börjat för mig faktiskt. Men när jag spelar in det här så har jag ännu några veckor kvar att vara ledig. Så det är kul och bra. Men snart börjar allvaret igen. Och då är det slut att sova så här länge som jag gör. Jag sover ganska länge på morgonen nu. Men då ska man stiga upp 7. För att bussen åker 8 i skolan. Eller till högstadiet som det egentligen är. Högstadiet låter bättre än skola. Enligt mig. Men alla har vi ju våra egna, ja. Egna åsikter. Heter det? Det heter det. Det var fint idag. Utomhus. Alltså, i spelet. På riktigt skiner solen också. Här. Där jag bor. Så det är bra. Jag kan passa på att fråga. Hur har er sommar varit? Nog för att det är lite kvar av sommaren. När den här videon kommer ut. Men ändå. Hur har ni haft det? Har ni legat på stranden? Och solat? Eller något? Eller har ni tagit igen er? På något bra sätt? Oj, nu kommer en bil. Det där var nära. Ni som har haft semester. Har ni hunnit göra allt ni har tänkt, planerat att ni ska göra? Det har jag. Nästan. Jag tänkte spela in lite mer idag. Men det hinner jag ännu. Så det är lugnt. Hallå? Till och med jag kör för hårt. Men då ska du förbi. Vad vill den där? Jaha, han skulle in bakom. Och nu åkte han förbi igen. Ni kan tumma upp den här videon om ni vill att jag ska göra Eurotruck med kommentarer i framtiden när Eurotruck återvänder på min kanal. Men det kan jag göra. Det är inga problem. Ska du åka förbi eller? Okej. Man får. Så kan jag gasa på. Gasen i botten. Som Marco Olio sjunger. Nu kommer en bil mot. Vad är det här för någon?
Aha. Han där är konstig. Okej. Okay. Hejdå. Åker mitt mot trafiken. Tänker han med. Eller är han morgontrött? Nej, eftermiddag. Det är spelet nu. Också på riktigt. Eller kväll snart. Nu ska jag ha vägen till vänster. En timme kvar, cirka. Passa på. Har ni frågor till mig som ni vill att jag ska prata om? Eller något ämne, så skriv i kommentarerna så kan vi dra upp det i någon annan video längre fram. Jag vill så gärna ha något att prata om. Och inte bara hitta på en själv. Det är inte roligt. Det var det här. Ska vi blinka? Orsaken till att jag gjorde den här videon med kommentarer så var för att jag tänkte att eftersom jag ska göra en sammanfattning när vi är framme så vill jag ha på mikrofonen och inte skriva istället. Det hade ju också gått, men det hade tagit så lång tid. Förlåt, med en lat typ. Så därför. Nu ska vi ha vägen. Oj, vad jag tror konstigt. Nu ska vi svänga höger. Rostock är vi nu, mina damer och herrar. Här var en Renault återförsäljare. Till höger. Lastbils återförsäljare. Oj, upptäckt. Jag gör. Oj, det gick bra. Vilken tur. Skada. Aj, aj, aj. Vilken hemsk tur. 12%. Aj, aj. Min arbetsgivare är inte nöjd. Det var inte min bästa resa. Aha. Jag klarade det. Det var på håret, men det gick. Måste titta dit då. Så jag vet när vi ska åka vidare. Nu får vi åka. Riktigt. Ta ut. Det är ett långt släp. Och lite så. Hallå, Scanian.
vi glider runt i Rostock. Med en hastighet på 50 km i timmen. Nu ska vi in här. Tar ut på svängen. Ska se om jag kan backa. Det ska vara awesome. Dit. Nä. Kommer inte gå. Nu jolar vi. Vi försöker. Jag är inte bra på att backa. Nej, tyvärr. Men man kan ju försöka. Så kan man bli bra. Ja, ja. Jag är snart framme. Jag ska bara backa nu. Det här går bra. Vilken stressande musik. Åh! Oh, nästan! Nästan! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Nej! Nu! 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 Okej, det var ett fullt check. Men ändå. Hej då, Eurotruck! Aha, inte så bra alltså. Skaplig. Aj, aj, aj. 2200 den här resan. 2020. Och egentligen är det onödigt att jag kollar på nästa resa. Men jag ska göra det bara för att. Ja, här finns det. 3 till Sverige. Här. Och 2 till Dosburg. Det är Tyskland det. Borde bara. Kassel, ja, det är Tyskland. Och så har vi Danmark där. Och Sverige. Hindra till Sverige, Danmark eller Tyskland. Det får vi se vad det blir. Och jag ska dra ner på ljudet. Så nu ska jag hålla prat. Tusen tack till alla som har tittat, följt med den här serien. Jag vill säga så här mycket att i maj 2015 började jag med Eurotruck. Och jag gjorde det för att jag tyckte om att spela Eurotruck. Jag trodde aldrig att det skulle bli en så här populär serie som det faktiskt har blivit. Jag kommer att fortsätta spela Eurotruck förstås, men jag kommer att ta ledigt. En tid nu. Bra. För att jag känner att jag inte behöver. Eller orkar. Spela bara Eurotruck. Utan jag kommer att spela lite annat också. På kanalen. Men Eurotruck återkommer. Och för att sen sammanfatta. Så vi började. I maj 2015. Med 2000 euro. Här. På kontot. Här, det är bra. Och vi hade ett garage med plats för en lastbil. Nu, efter 100 avsnitt och egentligen två resor som ni också inte har sett, som också har blivit av. Det här fattar jag inte riktigt. Det står 107, det fattar jag inte. Jag måste ha kört resor. Leverans är slutförda. 105. Jag måste ha kört 5 resor utan att spela in. Eller medan det har laggat någonting. Så 5 resor som jag inte har spelat in. Men vad heter det? De kommer man visst aldrig att få se. Men jag hade ingen lastbil då. Men jag har nu köpt mig igen. 2 stycken till och med. En Volvo och en Scania.
Jag har två chaufförer, Marianne och Bob. Och de fortsätter jobba mig. Jag kommer att ta en paus, men jag kommer att återvända inom kanske 2 månader eller något sånt där. Men ja, nu har vi 2 lastbilar och 64 000 och ekonomin fortsätter bara rulla in snart igen. Men inte riktigt ännu, för att jag tar ledigt. Men vi ses i Eurotruck i framtida avsnitt. Tusen tack för att ni har tittat. Vi ses. Missa inte serien som börjar om 3 eller 6 dagar. En ny Let's Play. Hej då!